Wow, vilken morgon! Jag tänkte att ni ska få vara med mig på min morgonyoga. Så bara ställ dig bekvämt. Slut ögonen och andas. Vi hör havet bakom mig. Jag står här 2 meter från havet. Underbart. Så långa djupa andetag. In genom näsan och ut genom näsan. Känn att du skapar kontakt med Moder Jord. Känner du tanke, energi från Moder Jord? Andas in och lyfter upp armarna. Sätt ihop handflatorna. Andas ut och fäller framåt. Sätt händerna på fötterna. Andas in, sätt händerna på knäna. Förläng från höfterna, blir riktigt lång. Och andas ut och fäller. Böjer på knäna och rullar upp ryggen. Lyfter upp. Sätt ihop handflatorna och kommer ner till hjärtat. En halv solhälsning, stående solhälsning. Jag gör samma sak igen. Så andas in och lyft. Och andas ut och fäll. Andas in och förlänger, sträcker på kroppen. Och andas ut och fäll. Böjer på knäna, rulla upp ryggen. Känn ryggen. Kota för kota hela vägen upp. Sätt ihop handflatorna och kommer ner till hjärtat. Och det här var en hel solhälsning. Bara stanna en liten stund och känn. Gör vi en gång till. Så andas in och lyft. Andas ut och fäll. Andas in och förlänger, blir riktigt lång. Och andas ut och fäll. Böjer på knäna, rulla upp. Lyft. Sätt ihop handflatorna, kommer ner till hjärtat på en utandning. En gång till, andas in och lyft. Andas ut och fäll. Andas in och förlänger, händerna på knäna. Förlänger från höfterna. Och andas ut och fäll. Böjer på knäna, rulla upp ryggen. Lyfter upp armarna, sätt ihop handflatorna och kommer ner till hjärtat. Och skapa kontakt med ditt hjärta. Släpp händerna, känner fötterna, känner kroppen. Och bara andas. Upplev hela din kropp. Ta ett stort kliv bak med höger ben. Öppna upp i höften och kommer ut i kriga i 2. Titta på vänster hand. Slappna av i axlarna. Aktivera rotlås och maglås. Rotlås är en subtil spänning mellan anus och urinröret. Och maglås är 2-3 cm nedanför naveln som du suger bak mot ryggraden. Så vi spänner de här inre musklerna i magen och ryggen. Så vi skapar en stabilitet i vår kår. Rotera vänster handflata uppåt och lyft upp i solens krigare. Och sveper sen fram och tillbaka. Andas. Känn och upplev kroppen. Kommer ner med vänster armbågen på låret. Sträcker ut höger arm. Så du kan skapa en rak linje från foten upp till handen. Rotera bålen och titta upp mot himlen.
tillbaka i Krigare 2. Slappna av i axlar, centrera, fokus. Sätt i tårna på höger fot, lyfter upp och kommer upp i en halv måne. Är det för ostadigt så kan du låta högerfoten vara kvar i marken. Annars lyfter du sakta och andas, en balansövning. Du kan välja att titta neråt eller uppåt. Kommer tillbaka i Krigare 2 och bara andas. Kliver ihop. Och ta ett långt djupt andetag och bara känn och upplev kroppen. Då ska vi göra samma sak med andra benet. Så kliver bak med vänster fot. Sträcker ut armarna. Kommer ut i Krigare 2. Håller. Aktiverar rotlås och maglås. Långa djupa andetag. Rotera höger hand uppåt. Kommer upp i solens krigare. Och så sveper vi fram och tillbaka. Så vi har stabilitet i benen. Och flexibilitet i överdelen av kroppen. Långa djupa andetag. Känn och upplev din kropp. Stanna till. Kommer ner med armbågen. Höger armbågen på höger lår. Sträcker ut vänster arm. Så vi kan skapa en rak linje från foten upp till handen. Rotera bålen och titta uppåt. Kommer tillbaka i Krigare 2. Kommer fram lite grann med vänster fot. Och vi ska komma upp i en halvmåne. Hitta balans. Behöver du stöd med vänsterfoten så gör det. Sätt i foten. Annars så lyfter du sakta upp benet i en halvmåne. Du kan välja att titta neråt eller uppåt. Andas. Känn och kommer tillbaka i Krigare 2. Och så kliver vi ihop. Ta ett långt djupt andetag och än en gång bara känn och upplev din kropp. Andas in och samla in energi från naturen. Från himlen, ta in det från toppen av huvudet, hela vägen ner. Fyll dig med energi. En gång till, andas in, ta in energi från jorden, från naturen, från himlen. Och samla in det från toppen av huvudet och föreställ att du renar och rensar hela ditt energisystem. Rena dina chakran. Rena hela din kropp. En gång till så andas in och lyft. Och andas ut. Fyll hela din kropp med prana, livskraft, livsenergi. Ta ett långt djupt andetag. Sätt ihop handflatorna ovanför huvudet. Låt sen tummarna falla ner mot pannan, mot tredje ögat.
där fokus är att öppna upp dig för din visdom, ditt högre jag. Och sen är med tummarna till munnen, där fokus är att tala vänligt om dig själv, till dig själv, om andra, till andra. Och sen är med tummarna till hjärtat, där fokus är att följa din väg, hjärtats väg. Jag önskar dig en fantastisk dag. Namaste. Puss och kram. Hej då.